Hejsan, jag heter Robert. Ja, varsågod, hej. Hej, tack så mycket. Jag tänkte kolla om det går att beställa en tårta. Ja, det går bra. Ja, jag skulle vilja ha en bajstårta. Ursäkta? Jag skulle vilja ha en bajstårta. Bajstårta? Ja, 12 bitar. Ursäkta, jag vet inte. Jag måste gå med att ha den där bajstårta. Vad är det på tårta? Ni kanske inte har såna. En stor, jag ska fråga i alla fall. Ja. Har ni ingen bajstårta? Hallå? Hallå, ja. Ursäkta. De säger att vi har inte den där tårten som du säger. Vad sa? De har inte i bageriet att fråga. De säger att de har inte den där tårten som du säger. Nähä. Tyvärr. Så det går inte att beställa? Nej. Nej, men då får jag väl... Ska jag någon annan tårta istället? Nej, det var... Ursäkta. Ursäkta mig. Nej, det var bara den som var av intresse. Ja, det var det vi har inte. Ja. Det kan ringa någon annanstans. Ni kan inte göra en undantag då, nej? Tyvärr, nej. Ja, okej. Okay. Ska du vara så svår så då skiter vi i det. Ja, okej. Okay. Jag skiter på det. Okej, okay, tjena.